Välkomna tillbaka till kanalen. Även i den här videon så ska ni få se när jag öppnar en pet shop. Och ja, det är en ganska ny, jag vet inte hur ny den är. Men ja, jag har i alla fall aldrig öppnat en sån typ av blind bags pet shop tidigare. Så att ja, jag tänkte bara för lite skojs skull att det kanske kunde vara lite roligt att se. Eller lite roligt att testa och se hur pet shopen ser ut och så. Så att ja, nu ska ni få se när jag öppnar den. Starving every night without a home, and the sand in the hourglass pouring on. A howling wolf without a pack, little did I know. There was a seed, and with some water and attention, it would lead into a leaf turning into a tree. We're spreading through the darkest woods, little did I know. Walking through the wilderness till I had grown into a 1,000-year-old oak, give me a throne. And I'll wear the crown of thorns, little did I know. Ja, här är faktiskt pet shopen och det är som ni ser en pet shops-fan som är jättegullig. Och jag blev faktiskt ganska nöjd med den, den är väldigt söt. Jag har ju ganska många pet shops-faner sedan tidigare, ganska många, jag tror inte jag har så många, jag har typ bara 2 eller 3 stycken tror jag. Jag vet inte, jo men jag har nog bara 2 stycken. Så det här är min tredje pet shops-fan i så fall, jag kommer inte ihåg men det är typ 2. Och jag har en lila och en vit och ja, den är en vit fast på, ja den ser lite annorlunda ut. Alltså det är inte samma som den här. Men den här har jag faktiskt inte, den här petshopen. Och jag fick med ett par jättesöta solglasögon, gröna. Och om vi tar av de här solglasögonen så kan vi se petshopen bättre. Här är glasögonen, gröna, jättefin färg faktiskt. Det är så här sommarfärg på något sätt. Den ser så här sommaraktig ut. Och här har vi den jättefina petshopsvanen. Det ser faktiskt ut som en kille nu. Jag tänker efter först tänkte jag se ut som en tjej. Men den är liksom, ja. Ser lite mer ut som en kille faktiskt. Men så jag kanske, det kanske kommer bli en kille i min petshopvärld. Jag vet inte. Men den är i alla fall jättefin. Så ja. Jag blev faktiskt väldigt nöjd med den här petshopen ändå. Och jag brukar ju typ aldrig köpa de nya petshoparna. Det finns ju väldigt många. Eller jag vet inte hur mycket det finns. Jag brukar typ aldrig vara i leksaksfärgen för tiden. I alla fall. Jag brukar ändå, alltså oavsett vad, typ aldrig köpa de nya petshoparna för jag tycker inte om dem lika mycket. Fast vissa är ju faktiskt ganska fina och den här tyckte jag faktiskt om ändå. Så att ja. I alla fall, tack så jättemycket för att ni såg den här videon. Och glöm inte att tumma upp den ifall ni tyckte den var bra. Och glöm heller inte att prenumerera på min kanal. Och om ni vill så kan ni också följa mig på min Instagram, det heter lpstuba. Om ni vill se lite mer av mina bilder, alltså jag brukar ju ta petshopbilder och sånt som jag lägger upp där. Eller om ni också vill typ ha kontakt med mig eller skriva någonting till mig eller ha någon videoidé eller fråga så kan ni också skriva till mig från Instagram eftersom det inte går att kommentera här. Det var allt för den här gången och nu råkar det komma lite många så här öppnar videor i rad. Det var inte meningen men det var ju ganska länge sedan jag öppnade petshopar. Egentligen, nu måste jag faktiskt säga en sak. Det var så att i våras så öppnade jag petshopar eller ett petshoppaket med typ 60, hur många var det? Typ 67 petshopar. Men jag vet inte vad som hände så det var så konstigt för att jag tänkte liksom jag skulle lägga upp den så tänkte jag att nu ska jag inte köpa så många petshopar eftersom ja, nu har jag fått så många liksom eller nu ska jag försöka att inte köpa lika mycket och det var jättefina petshopar, typ jättemånga som jag velat ha jättelänge. Ja, när jag skulle lägga in det i redigeringsprogrammet så var det typ helt omöjligt. Jag vet inte vad som hände, det stod att det inte gick, att det var typ fel fil. Och ja, jag vet inte riktigt hur man, alltså jag är inte så teknisk av mig tycker jag. Så folk säger att jag är teknisk, det är jättekonstigt. Jag känner mig inte duggteknisk eller duktig på datorer eller någonting. Men folk säger typ att jag är det, jag fattar inte alls varför. Men jag känner mig inte så teknisk för jag fattar inte vad problemet var så att
Jag har inte kunnat lägga upp den videon. Och nu tänker jag på riktigt ta av den när du sett den. Alltså på riktigt, det är därför jag aldrig har sett ett patch. För de bara åker av hela tiden. Den har åkt av typ 3 gånger så jag behöver spela in. När jag säger allt det här är jätteirriterande. Men ja, det gick inte att lägga upp den. Eller det gick att lägga upp den. Men alltså jag kunde inte lägga in den i redigeringsprogrammet. Jag vet inte alls vad det var fel. Men det var väl något med filen. Att det var fel fil som inte matchade ihop med någon grej. Jag vet inte. Det gick i alla fall inte så att... Tyvärr har jag inte kunnat redigera den och ni har inte kunnat se den, vilket är jättesynd för att den är verkligen jätte... Ja, det är så roligt att se när det är så många också. Jag har aldrig öppnat så många i rad heller. Så jag vet inte, jag ska försöka fixa det på något sätt. Kanske be mina föräldrar om hjälp eller någon, jag vet inte. Om det går så kanske jag kan lägga upp den. Eftersom jag vill ju lägga upp den. Men ja, så att därför har det också kommit så få patchar. För jag typ tänkte att jag skulle lägga upp den först och sen de andra. Det är bara upp den några få patchar liksom. Men så har det inte blivit så, men ja. Jag kanske kan försöka fixa det igen på något sätt. Det var ganska länge sedan jag gjorde det nu. Men ja, så att därför blev det ganska många på rad också. Eftersom jag hade så många på lager. Men ja, jag hoppas inte det gör allt för mycket. Jag försöker göra lite omväxling. Men sen vill jag också bara säga att jag har ganska många serieplaner. Alltså jag har väldigt många, jag håller på med väldigt många filmer och sånt. Och håller på att planera massa nya, alltså filmer och serier och sånt. Och redigerar och sånt. Så att, ja, gud vad många gånger jag sagt sånt nu, men... Ja, jag har ganska många idéer och sånt. Eller nu sa jag sånt igen hela tiden. Förhoppningsvis kommer det mer filmer också i höst. För det har ju varit väldigt lite film på min kanal. Det var typ mest när jag öppnade saker. Och det har som sagt varit för att jag inte mått så bra. Och typ inte haft så mycket motivation. Eller livslust. Så att då har det liksom blivit att jag inte ens alltså, velat göra mina intressen och sånt. Nu sa jag sånt igen. Alltså gud. Men man fastnar alltid på något ord. Men ja. Så då har det blivit så. Så att... Därför så har jag typ inte gjort så många filmer heller och så. Så att, ja. Men det ska komma fler. Jag hoppas att jag kommer få motivation till att redigera. För det är också det som är problemet. Jag inte har så mycket motivation till det. Men nu har jag pratat jättelänge. Jag ville bara säga det till er. Eftersom jag inte berättat så mycket om er. Eller till er. Jag har inte berättat så mycket om det här till er. För att jag inte vill vara så personlig på YouTube. Då alltså ni som kollar på mig. Oftast kollar väl på mig antagligen för att ni tycker om mina filmer. Jag har inte pratat så jättemycket om hur jag mår och så. För jag har ju mått väldigt, väldigt dåligt och så. Så därför har jag inte gjort så många filmer också. Hoppas att det kommer bli mer framöver. Jag ville bara uppdatera lite om saker. Alltså vad som händer med min kanal och så. Och jag ville bara passa på att göra det. Och ja, hoppas ni tyckte om videon. Och vi ses i nästa video. Hej då!